är prolog slut för den här gången. Mm. Ja, vi är ganska trötta och ganska glada. Ja, ja. Det har varit mycket folk. Det har varit kanske 300, jag har inte kollat listan än, men lite över 300 skulle jag tro. 300 deltagare och strax över 100 besökare. Precis. Som har varit här och härjat runt under helgen. Det har varit lite över 100 programpunkter och det har varit spännande grejer ute i Slemmeberg, i fina teatrar och i ett tåg tror jag till och med. Det har hänt grejer. Det har hänt saker i ett tåg till och med. Det har varit massor av live i år. Det har varit en hel del teaterworkshops. Det har varit en fantastisk utställning. Det har varit orslajvande mitt i natten. Det har varit ballistor. Mm. Många andra saker också. Folk som har somnat på golvet. Men ja. Nu, vad händer nu? Nu är det en liten städning och sen är det ett litet uppehåll och sen får vi se vad som händer. Tack så jättemycket ni som har varit här och peppat och hjälpt oss göra den här skiten. För det har varit grymt kul i år. Jätteroligt. Så det var prolog 2012. Tack så jättemycket. Hej! Hej!